Hey, välkommen tillbaka. Det här är Nick Ågren igen. Jag ska gå igenom alla uppgifterna i avsnittet uppdelning i faktorer av Halmström 2a och 2b. Uppdelning i faktorer handlar hela tiden om till exempel varje tal, till exempel 12, till exempel. Det är en produkt och man kan dela upp den i olika faktorer, till exempel man kan dela upp den i 12 och 1, det är det enklaste, eller 6 och 2. Och sen har vi också 4 och 3. Och sen har vi också den här som kallas primfaktorisering, som är 2 multiplicerat med 2 multiplicerat med 3. Så det där handlar allt om den här. Naturligtvis de kan komplicera saker och ting. Till exempel gemensamma faktorer och sådana som vi kommer att lösa i de uppgifterna som kommer. Okay? Jag ska börja med den första uppgiften och då. Vi skulle dela upp den i olika faktorer. 6 är ju en produkt med 2 och 3. Och b, 9 är en produkt med 3 multiplicerat med 3. Vi kommer inte tänka på 9 gånger 1 eller 6 gånger 1. Det har inte betydelse i faktorisering egentligen. Och sen C, och då har vi 10. Och det är ju 5 multiplicerat med 2 faktorer. Okej? Okay? 5 och 2 faktorer.